Då tar mamma den. Du får bara titta på den. Det är apelsinskal. Det kan man ju inte äta. Ja, apelsinskal. Ja. Ja. Ja, du får inte äta det. Men man får bara titta på det. Du ska ju få äta apelsin här snart. Och gröt. Ja. Och du kan prata mycket. Ja, du pratar ju jättemycket. Ja, du är så duktig. Ja. Oj, vad betyder det? Va? Kan du vara ett monster då? Kan du vara ett monster då? Ja, vad duktig du var som inte stoppade i munnen. Ja,